Jag hade kläder för att nu börjar den här lukta riktigt mycket tantsvett. Det är väldigt spännande. Men jag tänkte inte snacka så mycket mer. Jag tänkte bara att vi har diskuterat om vi ska köra ett moget gubbtempo eller lite ungdomlig frenesi på den här låten. Vad tycker ni? Ungdomlig frenesi! Alltså jag tror faktiskt, eller, ja, det var ju samma sak då, men jag tror att Joel har bestämt att det ska bli lite gubbigt tempo. Jag vill klaga varje gång. Så jag bara, han är helt okej konsert, men den där låten funkar inte alltså. Nej, men nu ska vi spela en bra för dig, Joel, en jävla surtratt.